I've been waiting, mate. Here comes Sigge with copyrighted. Copyrighted. Sigge! Jag håller på. Du joinar inte. Jo. Nej. Du har inte joinat. Jag håller på att kolla challenges. Ja. Kunde du ha massa add-ons? Hur mycket kostar penthouset? Eller Sigge vill köra rankat? Vänta lite. Jag gör den strax tillbaka. Jag ska bara kolla om jag har match för kvar. Ja, det är det väl. Vänta. En match kvar. Ja, vi kan köra rankt. Mamen. Vad gör ni vid en gammal invite? Alltså. Jag gör det. Ranked. Nej men alltså jag tror inte du fattar. Alltså grejen är penthouse kostar typ 1,5 miljoner. Och sen plus add-on som du precis sa, det är typ 3,7 miljoner någonting då. Totalt. Ja. Ja. Den betalar penthouset add-on och är skitdyra. Add-onsen är extremt dyra. Alltså för en pattern i en sus kostar typ 400 000 för en penthouse GTA. Åh, jag droppar ner till en FPS där i någon sekund. That was not good, bro. Banning. Wow, de har ändrat detta. Den bannar vi. Hur länge sedan var det du spelade? Nej! Har de lagt till detta i rankat nu? Ja. Nej, usch! Vadå usch, detta är bra. Nej, it is not. It is good. Det sist god. Nej, det behöver man inte. Ingenting gör sin function förutom typ om du köper så här team de bannar ingen. Official team banning. Garage är rätt nice. Hur många kan man få i garage? 10. 10. Antar jag. Jag har redan typ 5 stycken 10 bilar ska av utspritta av spons. Vilka ska vi banna? Ska vi banna typ det. Clash? Nej, vi banna Cavera, det är bättre. Det är bomb. Nej, banna Echo, det är bomb. Oh shit. Echo är fucking äcklig att deala med. När det är 10 sista sekunderna på bomb. Så är det någon på andra sidan, alltså andra tag, andra laget som bara helvete, de bannade min main! Ja men eller hur? Gud, menar man Echo, då är man ju äcklig. Menar man vem som är i det spelet är man äcklig. Vi tar Master. Tja, jag är tillbaka. Herregud, tar vi seriöst det öppnaste rummet? Nej, kan vi inte bara ta Wines eller Snowmobile? Nu har jag fått skriva. Jag är rädd, han har inte varit online på hela dagen. Nej, jag vet. För det kan också vara att han ljuger. För att, nej, det hör man inte. Nej, Emil pratar inte massa skit för jag streamar nu. Fast. Nej, det behöver inte ha någon office för att köpa en penthouse. Han går på offline-läge då. Okej. Imsi, för att förenkla rätt svaret. Du behöver ingenting i penthouset som effekterar. Alltså ingenting du köper i penthouse kommer effektera din gameplay. Du tjänar ingenting på att lägga till någonting till din penthouse. Personen gör det bara för att bara de har köp, way too much money. För 1,5. Och att de har gjort akt 2 500 miljoner gånger. Så har
värme hörni. Isak. Oh shit brother. Det är rakt. Shit brother. Min hand känns jävligt konstigt. Det när jag ser de mest öppna rummen någonsin. Kolla med window där bort. Med där. På window. Det är ju äckligt öppet där. Visst inte mycket vi kan göra, de valde kitchen och trophy. Good for you. Oh shit, de är på väg. Jag har ingen aning var man ska stå på detta stället. Jag brukar inte stå här. Oh my Jesus. Recruit tror jag det. Här uppe. En Thatcher. Mitt en bror. Ja. Ja. Hon är precis där, du och IQ. Ja då. Du har IQ till precis under dig. Sigge. Godnatt. Tre. Sigge! Focus. Jag kan inte göra någonting. Det är mer viktigt att jag går natt i sin mamma. God. No, it is not. How can you say that? Gameplay first. No. Yes. No, yes. Ska vi defenda igen? Fuck. Ja, man defendar tre gånger. Hela bajs. Har de bann... Nej, jag tänkte just det var inget. Vi har bannat blitz. Varför bannar vi fucking blitz? Vad fan gör vi? Fuck are we doing? Okej, okay, ja, det är sant. Snälla, sluta Isak. Nah, bro. Pancake, brother. I am Lesion, aka Asian dude. I am the most feared man alive. You wanna know why? No. Because I'm Asian. Oh! Det finns en drönare i här, det är fett drygt om jag inte kan döda den. Clutch. God damn it, bro. Isak, kolla höger, den dörren är öppen. Åh, jag kunde inte höra hon på grund av att den här killen joinade. Bror. Eller notification ljud, fett drygt. Tjej, trappa. Att den reinforcerar nu, du.
Extra security. One on one. Är sig trappan. Åt vänster om dig då alltså. Vi har ingen cam kvar. Typ. För de utanför och en. Vid kitchen. Det är Ash kvar, tror jag. Vad är det Blackbeard, herregud? The man with the blackest beard. Fick han. Åh, ni tradade! Gud, vad lucky. Det ser så roligt ut när vi börjar följa. Varför måste vi verkligen... Varför vill de ta det i rummet? Nej, vi tar... Ta bar gaming. Bar gaming room. Och så tog han frost. Det andra är bara dase. Ta jag kapken istället. Jag kommer sitta och kampa på att mamma byta blir jag sur. Nej, alltså nu tar de kitchen igen. These grubs, man. Vad är deras dumma strategi med kitchen, alltså? Deras kitchen är jättebra flankområde. Fucking dumbasses. Dumb little bitches. This game's racist, bro. Helpo needs helpo. ASS så ASAP. Blackbeard. Oh, han är redan kallad. Alltså, jag pallar inte dessa svettiga tryhards. Det är min första match på rankat på detta accountet. Är detta Rainbow Six Siege har kommit till alltså? Bara en massa fake-account. Du trackar. Då kommer jag pusha höger.
så är det. Wow, var den första rundare. We are such a pro. We're such a pro. Runnar du Thatcher så runnar jag Thermite. Godnatt. Samma. Du var äckliga fing- eller fingernagel. Jag vet inte vad han säger. Godnatt. Jag ska ja. Hallå. Hej. Ja. Sigge, har du, har du, när ska du göra en video om till Until Dawn? Vänta där, Emil. Ta det. Han ska göra det snart. Okej. Okay. Oh my god, nu har jag mitt skrivbord. Fy fan vad nice. Det är nog det. Det är inte jättenice. Nej, jag sa jag har äntligen fått mitt skrivbord. Är det skrivbordet nästan mitt? Nej. Nej, jag tänkte inte. Det är ett gammalt. Du är typ ett sånt man. Han hade en jättegammal tjockdata innan. Aha. Men sådana. Bara tycker jag ändå rätt snygga dock. Alltså jag kan. Okej, färgen är kanske inte det bästa, men jag kan kanske måla den någon gång. Är det typ så här, är det så här träfärgen? Och så har de så här bara oljat den massa. Och sen så måste man fälla ner sig det där saken som man har skrivbordet sånt på. Så man bara inte bara oljat en massa så den får färg. Ja, alltså man använder nyckeln till den saken man kan fälla ner. Nej, jag säger vad din drönare, vad fan gör du? Jag vet, jag vill bara jag ska backa lite med min gamingstol och sen ska jag ta foto hur det ser ut. Okej, shit. Okej, det kan vara inte det bästa. Vänta, oj, oops. Det där var inte jag. Vänta, jag ska försöka få en bättre. Men vad är det då? Inte jag. Okej, det är inte den bästa. Vad fan, varför? Om skrivbordet, det är en av färg. Jag kan inte. Vet ni, ni vet det där skrivbordet med, eller tangentbordet med en. Vad sitter jag fast på? Ni vet det skrivbordet som har typ ett C, sen typ en pil i sig, eller en bok. Vet ni om man kan ändra färg på den? Nej, inte direkt. Nej, för det ändrar färg automatiskt. Jag vill ha typ det på en speciell färg. Jag skickade till dig. Jag skickade till Sigge och dig. Jag flashar, Sigge. Jag kutar ut. Spring ut därifrån. Jag är på Discord just nu. Trap där borta. Jag går in i grafton. Jag kunde skicka det lite tidigare innan. Oj, oops. Innan jag satt i datan. Har de en Thatcher? Eller har de en Thermite? Alltså. Jag har en äcklig pik på de här. Alltså jag ser mig då framför mig. Ska ni kolla bilden när jag ska skicka till er? Aj, aj, aj. Åh, jag får inte få killen med det. Det är två stycken här inne. Bara stå där. Han skaffar i vän, uppdateras igen. Fan, vad kul. Det är inte om man tar tiden då. Va? Jag sa till Sigge. Åh, klatsch, Sigge. Du, jag är så jävla dålig när det kommer till Rainbow Six Siege. Alltså, jag måste. Uff. I need to step up my game, mate. Åh, det kliar över hela min kropp. Det är nog inte så jävla bra.
Nej, men alltså jag blev biten av hela kroppen för jag har behövt ha rutan öppet i natt. Det kommer jag nu. Det är så jävla varmt. Du vet vad jag gjorde? Vad gjorde du? Jag låg i min säng, reste mig för jag hörde min katt utanför. Hon gick in åt, jag vände mig om så såg jag en stor jävla våt jävla vattenpöl över hela min säng. Ja, nice. För jag måste ha svettats sönder. Och det var i natt. Och idag har det varit ännu varmare. Då kom, hallå, de är kitchen. Nej men alltså hon gick bara in till 20 minuter, eller 10 minuter för att äta. Min drönare är borta. Ja, boys in. What the fuck? Hello Valkyrie. How are you doing? Varför kommer inte upp någon server? What the fuck? Nej, jag kommer inte upp någon server. Bara drönaren. Vi har fått alla. Well, you fuck. Bra jobbat. Åh, jävla mygga. Sluta. Akta spawn peekers. Såja, nu kommer vi. Fucking visste jag det. Jag såg en svensk RP på 5M, men jag tappat på. Nu är jag på 40 officer. Sa du själv, varför gick du på det? Jag vet inte, jag tänkte inte. Tänker du ens? Bara. En server ni borde gå in på senare när ni väl har data. Då ska ni gå in på Jackson Will Florida Roleplay Restricted Gangs RP Life Real Life RP EUP. Den borde ni gå in på sen. Vad jag inte vet vad det är. Någon övertal, inte du Krille. Någon övertal vad det är för något. Eller någon översätter. Förklara väl och vänta. Aj, vänta, jag måste bara sätta på mig en tjocka tröja. Kommer snart. De ligger överallt på mig så jag vet ju inte vad jag ska ta vägen. Alltså, så säger jag, övertala, vad sa han? Fuck. Vad är det för RP? Denna killen måste legit fuska. Vad heter den? Nej. Men jag fattar inte om de kan se jävla bra så de vet exakt vad fan jag är hela jävla tiden. Så jävla drygt. De använder kamerorna. Men no shit. De är ju så jävla snoppar och bara... Suger av sina jävla föräldrar. Så jävla luck. Detta matchpoint. Har de inte så det går upp till 5 nu? Det har alltid gjort det. Jävla myggor! Hallå, om vi vinner nu så vinner kom vi. In. Men om de vinner nu så går det till 5. Ja. Oh shit, vi vinner. Vi lever. Ja. Om vi vinner den här matchen så kommer vi vinna. Vi har fått alla, va? Säkert det blir bra där. Jag trodde vi förlorade. Utan nu är det myggorna som stör mig. Och jag kliar på exakt alla myggbett. Så allting kliar mig på. Tror jag. Ja. Nej.
Släck. Ja, för det har någon Thatcher. Vi har en Thatcher. Jag kommer gå runt. Följ med mig, Isak. Isak. Men, chilla. Vi kan inte alla stå där. Följ med mig. Oh, Jesus Christ, är det en claymore? Hold up, jag är inte där än. Väl, får jag uppe. Är hon knockad? Where is she at, du vet? Jag är också där. Jag är död. Fast jag kommer så... Vad händer nu? Ah, den där servern som han pratar om finns nog inte längre. Nej, det är så killen, de måste legit ta fucking vara bottar alltså. Alltså, what the fuck? Jag såg han inte ens. Nej, jag ser vad menar, de vet exakt vad fuck man är. Nej, inte den servern du pratar om, en server som Sigge, Alex pratar om, och den är inte här, för jag skrev upp exakt det som det stod. Vänta, den nej, som hade diffuser. Nej, hur stavar man det? Var den så dum och bara sprang rakt in? Vänta. Du skojar. Pretty much. Ja, men för i helvete, våra lagkamrater är ju dumma i huvudet. Va? Det. Fuck sake. L. Ja. Oj. Fan. Är det allt? Ja, vi har förlorat. Predator bara går in. RP, ska du sitta ihop eller inte sitta ihop? Ska du sitta ihop eller inte sitta ihop? Hallå? Så jävla dum han är. Kille. Oh my god. Jag svär, han måste ha nyss ha nått level 30. Ja, precis nått level 30, Sigge. Ja, men du spelar som du är minst under level 110. Den där ungen spelar som han är level 10. Nej, inte kitchen! För helvete. För helvete vad de ska vara jobbiga. Kitchen är helt ofärdelig. Ta Mira. Nej, jag kan inte spela Mira. Hennes vapen är så jävla... Hennes vapen har så jävla hög kaliber. Eller recoil. Hon är inte bra när man möter tryhards som det ska någon... Alltså för i helvete! Ja, jag men myggen är nog en av de jobbigaste jag någonsin har varit med om. Ja, de är jävligt aggressiva. Kom att dö. We are good. Oh, det är helvete. Jag ska precis se på två. Hahaha. Visst, ni vad jag ska göra? Vet ni vad jag vill göra? Jag önskar man kunde döda alla myggor hela vägen.
Jag är i Stockholm och där är det galet som in i helvete. Till och med de aggressiva här. Till och med tror jag de har bitit mig på kuken. Alltså, de alla rushar mig samtidigt. De är tre stycken runt mig. Fick nöck. Jag har ingen aning vad fan jag fick. Jag fick fucking en dock. Är det på något sätt ni vet hur man kan göra så på Steam att det står på svenska? Ja, du kan ju finna på fel sen ändrar du din language. Ja, men jag menar alltså alltså jag menar alltså det står kronor istället för euro. Emil, du kan bara translata. Fuck! Ja, men det är så jävla svårt för det funkar knappt. Kolla, visa kolla. Vi in på er så jävla jobbiga. Si. För helvete. Fan, de ska vara si, hur många svenska kronor är en euro? Euro vet jag inte. Siri, hur många svenska kronor är en euro? En euro är 10 kronor. Eller 11 kronor runt. Jag rör på dig, du hörde dem planta. Så tar du ett spel? Hur mycket är 39,99? Oh my god, han är vänta. Fucking korkad. Ja, det funkar faktiskt. Hur många euro sa du? 39,99. Oh my god, ni är fucking dumma. 39,99. Ja. Det är 422 kronor ungefär. Svenska kronor alltså. Vad sa du? 422. Oh my god, titta. Jag vill fråga en sak. Mhm. Euro är väl ett C och sen typ två streck i den? Ja. Okej. Okay. Fy fan vad dyrt. Vad ska du köpa? Jag vill inte säga det. Han ska köpa porna premium. Nej, jag ska köpa Brasser subscription. Nej. Så fan det är 400 kronor, ska fan typ 1000 någonting. And don't ask how I know that. Isak? 27,99 då? Do we need to talk? Vänta lite. Men vad sa du? 27,99. Ja. 295 kronor. We need to locate a bomb. Jag tänker nu köpa typ Terraria, Rainbow Six Siege och typ... Har de inte Planet Coaster på fucking... Ta dem garage, I swear to god. I will murder the entire family. Vi måste vinna 200 på raka nu och that's fucking fast. Vi har förlorat den här matchen so badly. Men Rainbow är gratis på Nej, det är inte. Men Emil, du vet att du kan ladda ner, du kan ladda ner, vad fan heter det? Du kan ladda League of Legends, kan ladda ner. Det är ett asroligt gratis spel. Det verkar fett tra dig när jag kollar på det. Ja, men det är extremt roligt. Ja, men då måste man köpa Prime eller vad fan det heter. Det tycker jag är fucking sad att CSGO är gratis nu. Jag köpte det. Nej, alltså grejen är att det är inte tekniskt sett så är det inte gratis. Oh. För om du måste köpa Prime för att kunna... Så du inte möter fuskare. Fitta. Jag måste kolla här. Jag är död. Kan ni komma och hjälpa mig? Hur fan ska vi hjälpa dem? Du är död. Jag är pinned. Var är du? Fönstret någonstans. Akta. Fönstret. Vilket jävla fönster? Här. Var är han?
fick han. Snyggt. Kom, jag fire cover. Men Sigge! Något som har en för dör han med fusion alltid först. Alltså för i... Alltså ni vet inte hur många myggbett jag råkat klia på och de börjar klia sönder nu. Men alltså, han är rakt på ping. Det kan vara rakt på ping. Brox kunde inte scanna. Kommer snart. Såg ni det stream? Kommer snart. Kommer snart. Det var fett riggat. Men fuck off asså. Sug av mig Frost. Jag tror du ska fucking ladda om. Fuck you. Okej, back to casual it is. Se vad jävla skitrankar jag ska få nu då. Brons 1. Snarare brons 2. Eller koppar. Vad får jag? You got jack shit. Guld 4. Är det så ägt för guld? What the? Okej, vill du spela lite casual nu då? Ja. Let's do that. Det var för tryhard för mig. Det var bara jobbigt. I do not like this game anymore. Varför så nära allting blev så jävla tryhard? Så nära alla blev så jävla... Alltså, det började på Fortnite. Sen blev det till CS. Sen blev det Apex. Och nu blev det kommit till Rainbow Six Siege. What the? Vilken map är det? Border. I don't know. Secure area är det. Fuck. Need to recruit. No, press random. I'm fine with it. Fuck. no, I'm gonna change this. Hold up. Messy. Secure the room. We need to protect the biohazard container. Where? Sorry stream, if I am distracted. Sugen på om 1v1 i Fortnite. Hur länge behöver jag inte ha den där? Do you want to? We can do it as jag har redan blivit beroende av ljuden. Den där ljudgrejen som visar var steg och skott kommer från. Jag är redan beroende av den. It's so overpowered, förra, right? Förra mappen satt jag och väntade på att se på skärmen. Det är faktiskt skrämmande. Men var det?
No! Du, jag kommer inte döda dig. Nej, det går. Du precis gick framför mig. Det var ju det mest IQ-befriade grejen du någonsin kan ha gjort. Väl, någon med teamkillar. Sucks du, suck. Det var bara jävla trials. Men vi kunde inte göra akt 2 senare va? Åh, no. Hallå? Kanske vi kan. You love Hallå? Me. Ja, vad fan vill du? Nej, Emil. You're ruining our moment. Jag är tillbaka. Piece of shit. Välkommen tillbaka till bananpartiet. Välkommen tillbaks till Rape. Åh, fan. Invånare. Bananen. Invandrare. Åh, fy fan vad skönt det var att ha en fläkt här inne nu. Du, detta är typ första gången någonsin jag kör med den här LMG. För ingen bor här. Hallå du. Detta är typ första gången någonsin efter jag har mainat på Sofia på... Hallå, är det okej? Okay? Men jag stänger av ljud på min TV. Förlåt. Men jag ska bara säga en snabb sak. Är okej om jag mutar min mic? Ja, det är det. Tänk av ljudet min TV och sätter in den i min data. Sen får ni skicka på Snapchat om det är något. Okej? Okay. Min drönare är stulen. Okej? Okay. Ja. Vänta, jag ska bara kolla Snapchat med den snart. Det här blir en till drönare stulen. Ja, jag kommer snart. Oh my god, det var en katt precis utav mitt fönster. Mm. Kan ni bägge vara tysta nu, snälla? För vi behöver faktiskt fokusera. Klicka fyrkant i partiet och skicka det där så drar jag ut micken så är det jag dig. Men om du spammar mig sånt kommer jag blocka dig. Jag har redan gjort det med 3 stycken. Ja, hejdå. I don't want your ad revenue. Get out of here. Död. Fuck off. Han träffar ett skott på mig och det var i huvudet. Flip bad. Snyggt. Inte så snyggt, men snyggt. Åh. Nej. Fucking rook. Jag fick Ella. Eller någon, det var någon som fick, det var någon annan som fick Ella. Det var Lion som fick Ella. Se, detta är mer min stämning. Det är lugnt och ingen behöver göra ett piss typ. För alla är så dåliga. Och att vi vinner. Och att vi vinner, ja. Mitt ben börjar blöda, vänta lite. Okej. Okay. Så bara helt random mitt game börjar ditt game börjar din... Jag pillar på ett myggbett och nu blöder det, så att, vänta lite. I'm gonna just go get some paper, I'm gonna be right back. Han tar papper och bara saker. Man ska ta en blixten McQueen-plåster ska man då. Det är det jävla snackar man. Ja, just det, vi är i mars. Kommer jag fys på. Gotta go off Rainbows or off the funnel.
Måste gå av IG. Ska det stoppa looking at som ass. Jag vet inte om jag kan få alla. Nej, satan. Min OCD dör av mig. Sigge, du ska inte ta papper, man ska ta Blixten McQueen-plåster. Har vi ingen hemma tyvärr. What? How can you not? Vi har hemma. Vi är inga småsyskon. Det är det yngsta barnet är jag är 16. barn. Yngsta personen i familjen. Fan, kom hon upp den nu? barn. Sigge. Wait, what? Är du säker på att du inte fått en tjej gravid nu? Är det en kille då? Nej, pika inte. De har inte pika. Oj, flockar jag släpper dig. Jag kan träffa dig. Ta fram din sköld. De är här, ta fram din sköld sen. Av sikten så inte skjuter mig. Ha! Okej. Där killen är en pro när du kan göra det att kasta granater. Look at this dude. Yeet. Okej, det där var bara en jävla tur. Spring in i en hörna och sen spriter du vapen. Vad spelar tid? Den kille, han kan inte göra någonting mot dig om du bara håller det. Bara stå i en hörna på objektiv. Det blir en sen gameplay. Bara ställa hörnan bakom. Du vet där det finns electrowired bar eller defenses bakom dig. Ja, jag vet. How can you be that bad, bro? Jag släppte knappen precis det också, så det var på millisekunden. What? Du startade annat mission. Vad fan menar du? Sigge, it's the 100 IQ place. Vad är det för uppdrag? Ja, det är bara en bug. Jag var tvungen att göra samma sak. Och stanna i samma situation för första två uppdragen. Bara stanna i samma sittning. När du gör dem på första uppdragen så fixar det. Ja, du får bara göra om det igen. Det är ändå ett jävligt snabbt uppdrag och du får ändå 9-12 000 från det så att det spelar ingen roll. Gör det. Vilken mapp är det?
villa. Är det Assassin's, oh. Det är Assassin's Creed-mappen. Ja. Åh, oh, nu blir jag fett sugen på att spela Assassin's Creed Brotherhood. Åh, oh, gud, det var länge sedan. Nu ska vi släppa min mobil och gå av Instagram och sluta titta på massa gigantiska rövar. Okej, okay, hold up. Well, did you just expose yourself right there? I mean, you can relate, so it's not really exposing me. Exposing both of us. I mean, you have a point, but stop trying to expose me to bitch. Stop bringing me down with you. Yes, because you're going down doesn't mean you're gonna bring me down too. Yes, it does. We're brothers. We die together. You don't have any proof? Yes, I do. Whoa! Fortnite-teasern som släpptes nu. För 9 minuter sedan, en bild på ett X ovanför Dusty Divot, de 3 containerna som är helt återbyggt. Dun, dun, dun. The Big Bang. 8.1.2019. I'm pretty big sure bang. It's gonna implode and bring back an old map. Oh my god! Vad händer om det här, och sen orben exploderar och så och skickar den också? Nej, den kommer, min gissning är att den kommer inte explodera, den kommer implodera. Så den kommer bara suga in allting som bara drar tillbaka tiden. Ja, så drar den tillbaka igen. Oh my god, tänk season 1, bror! Nice. And then our heroes must change the timeline so everything doesn't happen. Yeah. And then our heroes must change the timeline and make it and then not fuck up. Sounds good, yes. Make good. John Kennedy so he doesn't die. Sigge, come look. Petition I found something. To sign for Sigge, the Make come. Fortnite Great Again campaign. Look. The glory hole. It's bara for 5 headshots. Yeah, she dead now. Ah, she dead. Man, det var legit en katt utanför mitt fönster som var legit redo på att hoppa in. I could have been sketchy as hell, bruh. Fuck, vad högt. Would have been sketchy as hell. Vakna upp med en katt bredvid mig. Oh shit. Vad fan är de? Kan de... Oh, en räv. Look at these graphics. We want it to be realistic, he said. If you mean. Åh, helvete. Ja, nu vet vi i alla fall vad fan är. Nej, wait, fuck what? Du. Din jävla pommes. Fan, han är så dum. Gå och ät lite mer. Han får voltkicka dig. Jag tycker fanns frustig borde dämpas på mattor. You got this. Yes I do. Nice. Oh no, we planter. Sista capital. Men han har redan använt båda sina fire arrows. Mannen, chillaxa. Han är ovanför oss. Du, man vill ha den grejen som man har på i Fortnite. Ja, yeah, som man hör vad de är. Shakaka! I'm the best mother. Tror du är död, kolla på snappen. Kolla på det jag skickar på snappen. Snappen. Kika på yeah, snappen. Kolla på snappen. Jag kan inte se den! Jo, du måste bara kisa lite. Vill kika folk. Fönstret precis där. Tox.
sikt, kapital var inte sist där det hög. Sheesh gang. Ja, jag ska stänga av klockan 11. Så vi får göra grejen imorgon. Sigge, du har inte skickat en snap. Jag har skickat i chatten. Oj, jag har skickat till Emil. My bad. Bowie. Men du på PS4? Jag kan inte skriva på PS4 när jag streamar. Jag streamar. Vadå, the same name, cunt? Jag har skickat till dig. Wow, I feel so honored. You should be, you thought. Oh, nu har jag LMG-drip. Silly wonker. Stinky, stinky donker. Oh, silly me. Japp, det är confirmat. Think back. Ja, det kom det. Du, man, jag fattar hur många personer kommer droppa Dusty Divot. That's never happening again. Så bara, hi, JK. Think back. Haha, JK. Nej, då så här trailern på season 10 så är det bara så här. Season 10 har inte släppts än fast de releasar en trailer så här så bara bakgrunden och sen så här kommer det så här jätte så här dramatiskt så här jättedramatiskt låt som bara slutar stanna låten så bara kommer det upp JK. Det var tänkte de gör en helt realistisk trailer på att de den kommer imploda och att sen mappen kommer tillbaka till säsong 2 och sen bara slutar de med JK, real trail will be released tomorrow. Åh, oh, that would have sucked, bro. Vilken teaser alltså. Okej, okay, du, detta var det nog mest onödiga hålet jag någonsin har sett, men okej. Okay. Titta detta hålet, kolla. Titta detta hålet här. What the fuck is this? Titta ping, här. What is this? I wonder. Oh, that's a wall, you see. That's a wall with a hole in it. And a door beside it that's not open yet. Ja! Det jag svär, hade du snutt min kille. Swear to God. Jag har försökt att inte dö, jag har försökt att inte ta han från dig och inte bli skjuten av dig. It's pretty hard actually. Hallå, jag har concussionen först. Jesus Christ! Åh, oh, han är precis här inne. Han är precis för mig, precis för mig. Han har shotgun. Kavera shotgun. Dude, she looks disgusting, bro. Disgusting! Copyright. Copyright strike, copyright strike, I will die in hell. YouTube fucking sucks. Copyright strike, copyright strike, this is so copyright strike, Bill. Alright. Righty. Mamma, ge mig en dricka. Va? Nej, detta är inte en tid för mobbning, detta är en tid för presenter och robotar. Kiki, why don't you love me? This is copyrighted. Nej, bara kör Lu Shang igen så funkar det. Det var han sa precis det. Well, you see, I wasn't listening. Jag kommer disconnecta, så jag vet. Det är ingen mer rör, tror jag. Va? Fucking knew it. Gosh darn it. Fucking remote. Disconnected också, Isak. Ja, det gjorde jag. I feel like we were DDoSed. Det
Det känns som vi blir dedusade. Ja. Ingen av våra pingar var höga. Fuck, vi var alla under 50. Mm-hmm. Hallå, när kommer Alex tillbaks? Fuck. Han sa att han skulle läsa. Fredrik laggar. Ja, jag har faktiskt tänkt stänga av min stream så jag kan fokusera. Gör det.